Kära publik, välkommen till musikalen. Innan vi börjar ber vi er kontrollera att era mobiltelefoner är avstängda. Fotografering och ljudupptagning är inte tillåten. Vi önskar er en trevlig föreställning. Hör upp nu alla på och bakom scenen. Gör er i ordning så öppnar vi dörrarna och släpper in alla nio som står och väntar ute i foajén. Vad har du problem?
Det var helt fantastiskt. Hur kan man sjunga så bra och komma ihåg vad man ska gå, vad man ska göra och säga och bara gå på gymnasiet? Det är helt sjukt. Du säger ju alltid att jag sjunger så bra, men att jag är så hopplös och ointresserad när vi pratar om vad jag ska göra efter nian. Men vet du, jag har bestämt mig. Jag ska... Men... Hallå? Hallå? Oh, ingen hemma som vanligt. I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly. Hallå, Bea. I feel it coming together. Men, hallå. People will see me and cry. Fame. Du har kommit till Beyoncé. Varsågod, lämna ett meddelande efter pipet. Pip. Kom igen nu. Du når min manager på 076 78 53 68 95. Ja. Jag kan inte tänka på någonting annat just nu. Jag vill börja på det där gymnasiet imorgon. Nu! Jag vet, det är precis vad jag också känner. Men tror du att vi klarar det? Ja, ta låten från början och gör som vanligt. Ska jag avgöra om du har en chans? Thank you.
ska jag söka till den här skolan? Vad heter gymnasiet? Början på resten av livet är nu. Så tänker väl inte en jävel på morgon vid sju. Jämt samma sopiga morgonstress och en ytterdörr stängd med ett argsinslag, redo att damma sig igenom en ny dag. Har alltid fått höra att under kan ske här nu. En lögn för att hålla sig vaken till kvällen vid sju. Här går man och väntar på ingenting, lika platt som en isbjörnsfäll, så långt man kan komma från känd och speciell. Vanlig vardag, vanlig skola, ner i källaren, mitt förråd. Väldigt vanlig dörr som döljer fantasiernas kläder av magisk tro. Hur står man över ett grådaskigt liv? Man drömmer om under som tidsfördriv. Tänk om eleverna kunde få någonting gjort. Att se deras namn på affischen till någonting stort. Tänk om vi alla har en talang. Tänk om vi visste hur den användes bäst. I stort och i smått, risker varje dag. Tänk om någon som vågade även var jag. Det hade blivit samhällskunskap och matte forever. Fy, vad tråkigt. Det är nu det börjar, livet. Ja. Mm. Men jag har bakat. Oh. Vill du smaka? Nej, tack, det är bra. Okej, mer till mig då. Men, alltså, vart har du Bea då? Alltså, jag har ingen aning. I början på juli drog hon ur proppen efter det att hon skrikte telefonen från Öland. Rihanna, kolla backspegeln, nu kommer jag! Jag kom in! Det var nog en kille, hon är världsbäst på att jonglera med en enda boll i taget. Men hon dyker upp, sen som vanligt. Det verkar helt fantastiskt! Ja, det verkar finnas en hel del sköna typer som har kommit in. Ja, jag vet inte riktigt, men jag borde kunna vara hos dig klockan tre. Ja, vad mysigt det ska bli, jag längtar. Ja, men du, nu måste jag sluta. Ja, fast du får lägga på först. Nej, du. Nej, du. Okej, ett, två, tre. Åh nej, fick jag med mig allt? Det måste bli rätt från början. Men, gud, så mycket saker. Har du med dig allt? Hej, jag heter Kia och jag är ny här. Hej, jag heter Kalle. Kalle med C. Och jag är också ny. Ja, men då är vi nya tillsammans. Alltså inte tillsammans, utan nya tillsammans som alla andra är. Ja,
precis. Danny! Tja! Det här var nice. Här ska jag stanna. Länge. Man kan säkert lära sig sjunga så också. Också? Det här blir grymt. Hur var sommaren? Men, där är hon. Bea, här är vi. Hej! Alltså, det är så kul att äntligen få träffa alla. Det här är så sjukt. Det är nu det händer. Sen jag fick veta att jag har kommit in. Har lärt mig alla låtar från Hair, alla låtar från Grease, alla låtar från... Där är hon ju, Sanna. Men hej! Men, va? Men vad är det för något? Vad allt är grymt så, men... Måste han gå här? Han bara försvann. Det var som vanligt. Jag var upptagen. Mycket upptagen. Det var en speciell tjej och... Jag skulle gärna vilja berätta allt, men... Sånt gör man inte. Kom igen. Du snackar bara. Det är din image. Du spelade säkert kubb med dina små kusiner hela sommaren. Okej då. Åh, vi förstår. Härliga sommarkvällar. Hand i hand på stranden. Oh, det måste ha varit jättemysigt. Ja, det var det förstås. Men sen... Nu ska jag berätta. Sommarkärlek gav mig en kick. Sommarkärlek fanns i hans blick. Fick den tjej jag ville ha. Gråsparvar. Förutom två
hackspettar som försökte göra allt för att förpesta tiden för oss som ville något mer. Ja, precis. Så fort man stack ut lite så behandlades man som ett UFO. Jag är ett stolt UFO. Och det känns som det är väldigt många här som kommer från en annan galax. Ja, precis. Det är bara helt otroligt att äntligen vara här. Få vara sig själv och få göra det man vill. Jag vill ha musikal nu och inte vänta ett år. Nej, vänta är det värsta som finns. Jag har väntat färdigt. Sen gäller det. Vilken musikal de ska ta sig an den här gången. Ja. Ja, kanske blir din tur igen och få komma upp på scenen igen. Ja, det här var länge sedan. Kanske blir det din tur också. Ja. Kanske så blir det dags för er alla att stå på scen igen. Det blir inget. Det blir inget. Det blir inget. De lägger ner projektet. De lägger ner projektet. De lägger ner projektet. Det blir ingen musikal.
Kalla inte en vanlig klass med ut ett musikalprojekt att se fram emot. Jag vet att det känns jobbigt, men det behöver väl inte vara helt kört. Danny, det var ju trist, men det finns ju fortfarande en hel del att titta på här. Ja, precis. Eller hur? Ja, visst, men jag tror jag skiter i det här. Men, alltså, vad händer med honom? Jag vet inte, jag tror att han skulle träffa någon. Han alltså, håller alltid på. Jag vet. Vi gör som vi sa, vi skriver ett brev. Thank you.
Det var väl märkvärdigt att man inte kan få ha det lite lugnt och trevligt. Ja! Jo, vi undrar bara om... Det gör inte jag! Nej! Håll i dörren! Ifall vi skulle kunna få gå in och titta på allt fint som finns kvar av gamla musikaler nu när vi är så ledsna för att vi inte kan få göra en egen musikal. Vi tycker faktiskt att allt suger just nu för att allt vi drömt om och satsat på gått upp i rök. Bara för att sponsorerna hade viktigare saker att satsa sina miljoners triljoner på. Vi vill bara se det som finns kvar av andras drömmar nu när vi inte kan få verkliga vår. Snälla. Men har inte ni lektioner? Jo, men idag gäller den här regeln. Inga pengar, inga lektioner. Vem kan gå på en tråkig lektion i matte eller svenska när livet står på spel? Ja. Men bara för den här gången. Se, men inte röra. Och bara ni två. Bara ni tre. Bara ni fyra. Nej, men, och så stopp! Nej, men jag finns två. Så! Nej, men inte där och så kom. Va? Är det verkligen ingen mer som vill trängas in här och störa och göra mitt liv väldigt besvärligt? Ja, men nu får vi ändå ta hon. Vad är det här? Så, nej men ta genast. Oh, vad är det? Så. Exakt vad var det ni inte förstod? Se men inte röra. Man kan väl inte kasta sig över saker som man inte förstår värdet av eller vad de representerar. Men vi kan faktiskt väldigt mycket om dessa musikaler. Jag har sett allihop och känner igen varenda pryl här. Så den där hatten från Jesus Christ. Jag har sett alla och jag tycker Famous. Om jag hade haft råd hade jag sett alla. Har jag? Ja. Ni verkar ju kunna väldigt mycket. Så då, ja, då tänkte väl jag att jag kommer att hålla upp ett scenplagg här. Och sen ska ni gestalta just den personen. Och sjunga en sång från just den musikalen. Annars vill jag inte se er här igen. Är det förstått? Ja. Då så. Då. Det här lite tidstypiska plagget. Det tänkte jag att du där! Varsågod! Oj. Nej men, det där är min favoritmusikal. Gud. Flower Power. En berättelse om frihet. Men också besvikelse. Jag vet precis vad jag ska sjunga. Jag letar efter Frank Mills som jag träffade just här mitt framför Waverly den 12 april, men jag tappade bort hans adress. Han såg senast med sin vän en trummis. Han ser lite grann ut som George Harrison i Beatles och han har sitt hår och någon fick se oss gå
ja, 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 ja. Rena turen. Ja, ja, ja. Nu ska vi se här. Det här. Ja. Här ser ni. Här så. Det här, det kommer ni aldrig klara av. Kanske. Ah! Där har vi det. Nicka till. Du, nu blir det 60. Nej, 60-tal. Du tar inte. Och en klassiker. Men vad säkert bänderna. Jag går på kärna med. Oh,
Bergman. Det blir något. En jacka. Det är en sång. En rock. Det är en karaktär. Ett föremål. Kan bli en hel värld. Det ger oss andra insikter. Andra dimensioner. Andra visioner. Det är det som är kultur. Det är det som är musikalen. Ja, det finns något i den här gruppen. Det finns ett frö. Men ett frö behöver ju jord och vatten för att kunna växa. Annars förblir det bara det. Ett frö. Det är åt fanders att inte vi får göra musikal. Fröet behöver ju vatten. Ja, men det är precis det vi också tycker. Professorerna vill inte vattna på oss trots att de har så mycket vatten. Vattna? Ska vi vattna? Alltså, vattnet är ju bara en metafor, eller vad det nu heter. Vad har en metafor med musikalen att göra? Var det inte pengar vi behövde? Jag och Alice skrev också ett brev till sponsorerna. Ett sånt här riktigt brev med, vad det nu heter, ett märke. Frimärke? Mm, just det. För att få dem att ändra sig. Vi skrev till och med till han som verkar bestämma allt och som har mest miljoners triljoner med cavity. Om han nu finns, jag vet inte. Han finns. Det var friskt vågat. Om man lyckas fånga Big Macs intresse. Ja, McCavity kallas Big Mac. Ja, då är ju framtiden räddad. Men om man inte tycker att projektet håller. Ja, då är det kört för all framtid. Då vågar ingen annan heller satsa. För det vore att ifrågasätta hans omdöme. Saab hade funnits idag om Big Mac hade trott och tyckt att Sverige behövt två bilmärken. Anonymare ryking finns inte. Det sägs att han jobbar med någon slags märklig hobby. Helt utan lön. För att han vill vara i fred. Men hörni, vi kan inte låta en hamburgare och ett par fega pommes frites hindra oss. Nej. Hörni, pengarna ska fram. Kom igen då, det är tjock. Ida? Ja? Vem var den där Anders? Han sa att något var åt Anders. Han sa att något var åt Anders. Han sa att det var fanders att vi inte fick pengar till musikalen. Fick Anders pengar? Åh, jag blir så trött. Stanna! Åh, varenda gång! Så fort det faktiskt ser ut som man har kommit rätt och kanske har lite tur, så är det någon som släcker lampan så man går rakt in i väggen. Pengar. Skitpengar. Aspengar. Allt är det pengarna man halkar på som ett jäkla bananskal, och så ligger man där, tittar upp bland regnmolnen och bara undrar vad det var som hände. Mamma, kan jag få hänga med på fotbollslägret? Vi har inte råd, vännen. Jag skulle vilja köpa en gitarr. Vi har inte råd. Men kan vi gå på bio då? Vi har inte råd. Alltså, min mobil fungerar inte så bra. Men älskling, om jag hade alla pengar i världen skulle jag köpa det jag önskade. Men nu har vi inte pengar. Nej! Nu ska du inte gå till fanders som gamle vaktmästaren sa. Om jag hade pengar, rabberibberabberibberibberabberaj, bara gå.
som inte vill något hellre än att få spela musikal. Skulle jag ha råd att betala allt, sen kunde vi få dansa, spela teater, sjunga och lira varje dag. Att kunna göra det så himla palt. Resa med privatplan eller köpa mig ett fotbollslag i Ibrahimovic. Göra sånt som ingen annan kan, för man är så bloody rich. Ja, det vore drömmen. Om det finns en rättvis högre makt, kan jag snälla få det jag vill ha? Kan den inte visa det jag sagt? Ja, det skulle vara så bra. Vad ska jag nu göra? Jag vill göra någonting som har betydelse. Något som kommer från mig. Bara för att det inte finns pengar så måste jag göra det som alla andra gör. Suger. Inte nu. Hej Molly. Jag var precis på väg in till duschen. Jag kan väl ringa dig senare. Hur är det? Jag menar att du såg ut att vara så nere trots att vi hade så kul. Du bara stack iväg, så jag bara undrar. Jag tänkte att vi skulle hitta på någon, men sen var du bara borta. Det blev för mycket. Jag pallar inte se hur duktig och engagerad alla är. Men samtidigt veta att det inte kommer bli någonting alls. Jag vet att det här känns skit just nu. Men du får inte ge upp. Jag ska inte ge upp. Det är bara det att vill känna mig magisk, vill göra mig större än jag är, vill få folk att bry sig om ett liv med min karaktär. Vill känna mig magisk, som en din replik, vill nå med vartenda litet ord fram till en publik. Jag vill få göra allt från A till Ö, vill spela i en lejon, en vill här och vinter som mest. Juli och ner. Jag vill se hur långt jag orkar gå, och både vad jag ser och Woody Allen, bryta loss från mallen, ge vad jag har. Jag vill inte framstå som ett fån.
magisk. Du har något speciellt. Jag tror på dig. Din tid kommer. Vår tid kommer. Vi får bryta ihop och gå vidare tillsammans och inte var en för sig. Och du är den där Sanna. Hon verkar nog fortfarande lite intresserad, tror du inte det? Ja, kanske. Skulle inte du duscha? Va? Att du hade kommit på vad vi måste göra, men att du inte ville ta det på telefon. Vadå, är du rädd att våra telefoner är avlyssnade av Hitmus eller? Skolan och drömmar blir verklighet. Alltså, du kan vara lugn. De har nog så mycket pengar de behöver. Säkert från den där Big Mac. Det är just det jag insett. De har så mycket pengar de behöver och jag vill att min dröm ska bli verklighet. Vadå, du vill att din dröm ska bli verklighet? Men Bea, vad händer med vår dröm? Okej, jag har tänkt på vår dröm. Tror du verkligen att någon vill satsa en stor påse pengar på våran skola idag? Den enda som har visat någorlunda intresse, förutom vi som valt skolan just på grund av musikalen, är den minst sagt mossiga gubben i förrådet. Jag vill förstås att din dröm ska bli verklighet också. Så därför tycker jag att vi byter till Hitmus så fort som möjligt. Kom och titta. Ja, det var ju schysst att du vill att min dröm också ska bli verklighet. Mm. Men Bea, jag förstår inte, jag kommer aldrig komma in där. Du verkar tro att det bara finns plats för en stjärna på toppen och det är du. Du vill väl inte släpa på mig? Vet du, du behöver verkligen inte ta hand om mig. Om du byter nu så är inte du min vän. Jag känner bara att det börjar bli för tråkigt här. Vi har inte råd att göra det vi vill och måste göra för att det ska bli någonting. När ska det hända något? Det börjar bli dags för lite uppskattning av de som kan branschen. Det kan inte hjälpa att du är för feg. För feg? Mm. Jag älskar dig, varför måste jag ändra?
tufft ut, det ska jag. Om Roger sparar x kronor varje månad, efter många år har han fått ihop till en ny gräsklippare. Om han var inköpt till fället sänkt priset med 25%. En ny gräsklippare? Vad ska han med den? Är den röd? Jämför ur ett genusperspektiv utvecklingen i Paris förorter med ett för dig bekant bostadsområde. Va? Vad står det? Vilket bostadsområde? Åh, oh, jag skulle åka till Paris. Moulin Rouge, härliga kaféer, någon att hålla i handen. I den svenska floran finns en speciell växt som trivs i humusrik jord och som med fördel kan användas i ekologisk matlagning. Vilken växt är det och när är det bästa tiden att plocka den? Plocka den? Hummus? Vad är det? Jag är hungrig. Vad blir det till mat? Ta ut satsdelar och ordklasser ur följande mening. De överförfriskande unga männen vinglade fram på den ojämna vägen. Oh, lätt. Predikatet är vinglade. Ninni? Hej Hanna, du räddade mig. Varför ska jag kunna det här? Jag vet inte. Men vet du, jag har fått reda på något väldigt märkligt. Jag har en kompis som går på Hitmus, skolan där drömmar blir verklighet. Och han har sett ett rykte på Facebook att de som finansierar skolorna inte längre så intresserade av specialdesignade fabriker. De vill att det ska spridas ut på flera skolor för att ge någonting som heter artistiska utvecklingsmöjligheter och en gedigen utbildning, ska jag tydligen. Detta måste innebära något bra för oss, eller hur? Sponsorerna måste veta att det finns. Men varför bangade då våra sponsorer? De kanske inte hade hela bilden klar för sig. Det här ska gå, tro mig, sprid detta! Absolut. Come on, come on.
var precis det jag sa direkt när du var nej. Vadå du? Det var jag. Jag sa det så direkt att jag nästan sa det innan de sa det. Va? Man kan väl inte säga vad var det jag sa innan någon sagt något? Då har man inte sagt något innan någon sa något. Nej. Det kan man väl. Om man säger något innan någon säger något. Och så säger de det. De har väl sagt det de sa innan de sa det. Hur då? Time out. Vad var det ni visste innan någon sa något? Jag och tydligen också Tove sa direkt att vi fick veta att sponsorerna inte skulle ge oss några pengar. Att det nog skulle ordna sig. Och att sponsorerna skulle ändra sig. Ja. Så vi skulle få pengarna vi behövde. Jaha, ja. Nej, det var det jag sa. Ja, men det, jaha. Vad är det här då? Kommer det ännu mer människor in här? Ha. Ja. Men, hallå. Vad är det som har hänt? Har ni varit på Triss? Eller var sommaren resten av året? Nej, men det var så att vi såg en för oss klar nyhet på Facebook gällande potentiella sponsorer. Så jag skrev ut den till dig, för jag tänkte att du kanske inte har stenkoll på sociala medier. Ja. Det kan ju vara. Ja, hur tolkar ni det här då? Vi tror att det betyder att vi fortfarande har chansen. Vi behöver bara tala om att vi finns och att vi har massor av det. Och att vi kommer göra den bästa musikalen som någonsin gjorts. Ja, precis. Ja, av gymnasieelever kanske. Ja. Men hur ska ni gå tillväga då? Vi ska skriva till alla sponsorer igen. Vi ska visa vad vi vill och vad vi kan göra. Sen om de är tveksamma så ska vi tala om att det i sponsorkretsar nu är lite trendigt att stödja skolor där elever får, och jag citerar, artistiska utvecklingsmöjligheter och en gedigen utbildning. Ja, ja. Ja. Det låter ju som en bra plan. Men jag skulle vilja tillägga något. En sponsor vill att man drar in egna pengar så man går in i projektet med eget kapital. Så man riskerar att förlora något om det hela skulle gå åt fanders. Så att sätt igång och dra in pengar. Så kan jag lova att det finns flera sponsorer som vill hjälpa er. Just nu. Funktionen G inom parentes X. Vad blir G inom parentes 2? Ritar man till lite här så ser det här nästan ut som ett påskägg. Ja, lektion. Ja, men det bestämde vi för jättelänge sedan. Ja, ja okej. Ja, men nästa då? Ja, okej, puss. Nu räcker det. Stoppa undan era elektroniska nallar. Det är sista gången jag säger till. Sen får ni skriva brev. Vi har tagit alla mobilerna. Arbeta nu där ni är. Fråga så fort ni kör i diket. För en andra grads funktion gäller
funktion av ett nollställe, då x lika med 4, nollställe. Mitt huvud är ett nollställe. Jag undrar vad Danne känner. Han verkar faktiskt lite intresserad. Jag kanske ska... Och funktionen har sitt största värde då x är lika med 1. Men 1 är ju inte mycket. 2, det är ju dubbelt så stort. Och 1 miljon, det är 1 miljon gånger större. Ja. Aha. Matilda köpte i början av 2011 en dator för 10 000 kronor. Vi behöver mer än så till vår musikal. Men istället för att få ihop pengarna så sitter vi här och tiden bara går. Vi sitter här 60 minuter på en timme. 1440 minuter på ett dygn. 1440 minuter på ett dygn. Och på ett år går det. Affärsresa. Alltså jag ska resa till några affärer. Ja,
för att handla några saker till förrådet. Vi ska ta tur med det egna kapitalet som du tycker vi borde ha. Ja. Vi ska samla ihop så mycket pengar att sponsorerna vill att vi ska låna dem lite. Frågan är bara hur vi ska göra. Ja, det är ju bra att ni tar tag i den delen av pengafrågan som ni kan påverka. Men som jag sa till de av er som kom först här, så är jag på väg ut. Och ja, jag är ju inte riktigt säker på när jag kommer tillbaka, så att ja, det bästa är väl kanske om ni får en egen nyckel hit. Vem kan ta ansvaret för den? Den tar jag. Jag har aldrig sövt bort något av betydelse i hela mitt liv. Var är mobilen? Jag hade nyss i fickan. Vart är boken jag lovade på skåpet? Jag lovar, jag hade 2 pennor i väskan. Men de är själva. Lade jag ner blocket i väskan i morse. Vart är väskan? Lyssna på vad jag säger. Jag har aldrig slagit bort något av betydelse. Det här är en mycket viktig nyckel. Jag är säker på att du kommer vakta den med ditt liv. Jag lägger den i min fittigaste ficka, så kommer jag aldrig förlora den ur sikte. Lycka till! Vänta, innan du går. Har du möjligtvis något förslag på hur vi skulle kunna tjäna några pengar? För det är ju inte det så att vi skulle kunna bli konsulter. Men snälla ni, gör det som ni kan bäst. Så kan jag lova att ni kommer tjäna pengar. Sjung! Ajöken! Det är så självklart att man rånar. Det är klart att vi ska sjunga, men vad? Och var? Själva platsen måste ju vara gratis om vi ska tjäna något. Ja, men hörni, vad är det vi sitter någonstans? Det är klart att vi ska sjunga... Musikallåtar, vi ska ju också använda... pengarna till en musikal. Ja, och vad är det som får människor att skänka pengar? Jo, kärlek och känslor. Och det kan vi sjunga med ute på gator och torg. Ja, ja. Och inspirationen har vi ju här. Jag utmanar vem som helst. Jag sätter på mig den här. Och så sätter jag på mig den här. Thank you.
här, det var ju bara ett exempel på hur kläderna får oss att förändras och uppleva känslor vi aldrig trodde var möjligt. Ni trodde väl inte jag och Jolin? Vi är så jäkla grymma! Ja. Får jag chans på dig? Jag vet vem som har chans på mig. Jag ska hitta den jag vill ha! Nej, men vad gör du för dig? Nej, men det vet ju. Nej, men hallå, ni vet att det inte är min stil. Nej, men inte min stil. Löjligt. Men kom igen nu, Sanna. Kom igen! Okej. Som jag vet kan leda till riktigt mycket pengar. Men jag kan inte säga något mer. Men kom igen nu. Alltså, nu blir vi nyfikna. Vem? Vad? Hur mycket pengar? My lips are sealed. Om jag säger det minsta kan jag jinxa alltihop. Åh, Kalle. Jag sitter på kassakistan. Lucia. Yeah, right. Alla sätter på sig strutar och så väller pengarna in. Hur ska du vara så söt i strutande gubben? Musikklasserna på skolan har samt in pengar till klasskassan i alla år. Jag vill ta detta till ett nytt steg. Gör Lucia lite mera 2016. Mina damer och herrar, låt mig presentera luciaforumusical.com. Jag lovar att vi kommer få så många Lucia-beställningar att du tvingas jobba dygnet runt.
i hela december. Strutarna kommer växa fast på grammans huvud. Ja. Vad säger ni? Antar ni utmaningen? Nej, jag vet inte. Ja. Jag sa, antar ni utmaningen? Ja! Det låter som att vi kommer tjäna en hel del pengar. Men vi får slita hårt. Efter Lucia får vi se ifall vi lyckades. Jag till gryningens hus.
sa jag att du skulle ringa när jag var inne i stan. Hallå? Men va? Hallå? Ja? Ja, jag jobbar kan man väl säga, fast det går inget vidare. Ja? Jag sjunger för att få in pengar på musikal. Vadå för musikal? Du har ju sagt jättemånga gånger. Hallå? Hallå? Ja, du försvann. Ja, det är ensamt. Vadå, så du har inte tid ikväll? Ja, men lovar du ringa då? Hallå? Hallå? Ingredienser nu då? Ja. Ni alla är bra. Allt socker. Allt socker ska i. Allt? Ja, allt socker. Mm-hmm. Bra. Vi sätter kavla. Kavla fortare. Men vadå, kan du inte fortare? Kör, ah. Bra. Så. Bra tjejer. Men tjejer, fortsätt jobba så ska jag bara stå här borta och smaka lite. Snälla, måste du alltid hålla på att springa omkring och provsmaka allt hela tiden? För gör det så kommer vi ju inte få in så mycket pengar.
Och då kommer vi inte kunna sälja någonting heller. Nej, men alltså, men det är ju så gott. Och deg, oh, jag kan inte låta bli. Men, oh, det värsta är att jag sväljer ju som en deg också. Oh, oh, nästa gång jag ställer mig på vågen så kommer den nog explodera. Men nej då. Det är bara att prova lite olika dieter så går det ner allting igen. Min mamma har provat flera stycken. Att bara äta grönsaker och ägg. Att bara äta frukt. Att inte äta någon frukt alls. 5-2, LCHF, aldrig äta något trevligt i dieten och ett antal andra dieter. 5-2, vad är det för något? Men vet du inte? Nej. Man äter fisk i 5 dagar och sen äter man korv i 2. Nej, gör man nej, inte. Hur gör man då? Man äter bröd i 5 dagar och sen så äter man ost i 2 dagar. Så är det faktiskt. Nej, jag vet. Man äter jättemycket fett i 2 dagar. Sen surar man de andra 5 dagarna. Nej, för att gå ner som mest vikt ska man dricka vatten i 5 dagar och sen äta så mycket luft man kan i 2. Nej, jag tycker det. Nej, men ställa så här är det. Det är precis som vanligt i 5 dagar som du alltid gör. Men sen de 2 sista dagarna i veckan så äter du ingenting. Men vad då inte äta något? Ja, men den enda dieten jag har provat, det är alldieten. Allt jag ser, det äter jag. Jag kan inte låta bli. Thank you.
också gåvor för folk som tror på oss. Vi har fått en del på kontot. Och rätt med cash. Är vi? Ja, vad? Har du pengarna? Absolut. Men sedlar går ju bra, men mynt. Och sen är det också lite jobbigt att ha ryggsäcken under linnet. Men jag förstår att det är säkert och så. Men strutarna. Kan inte killarna ha lite pengar i strutarna? Det går jättebra. Du gör ett kanonjobb. Om någon försöker råna mig vill, för den som är närmast, stånga tjuven med strutarna. Eller piska en med glittret. Nu är det dags igen. Tre, fyr. Dom, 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 dom. Himlen hänger stjärnsvart och snön ligger blå. Vänta, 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 vänta på mig! Ja, visst, du är tillbaka! Åh, vad jag saknat dig. Och jag dig. Jag var korkad som trodde att saker skulle vara bättre där borta på Hitmus. Ingenting var bättre där borta på Hitmus. Okej, en del var bättre där borta på Hitmus. Men de saknade det bästa av allt. Dig. En dröm man har tillsammans är som en fin ballong. Och det går inte att blåsa upp den när man har stuckit hål på den. Den läcker överallt och jag vill ha tillbaka våran ballong. Jag var för stolt för att lyssna, men jag lovar att jag ska lyssna från och med nu, okej? Och sen saknar jag alla de här underbara, härliga och skitsnygga människorna. En del passar verkligen i strut. Ärstå. Men häng med oss nu. Ja, jag ser ut så här. Vilken tur att jag är välklädd då. Jag hade på känna att du skulle komma tillbaka. Det har varit väldigt varmt, men det är det väl. Varsågod. Och så glittrigt. Kom nu. Kom igen alla. Är alla med? Och Bea. Välkommen. Lucia-tåg nummer 48. Jag har bokat in oss på brasilianska ambassaden. Tre, fyr. Himlen hänger stjärnsvart och snön ligger blå. Och mörker är så bryggt. Uppställning! Jag sa brasilianska ambassaden. Yeah.
sakerna i tid och du kan lita på mig att när det kommer ska allting vara tänt och färdigt. Nej. Nej. Det är så typiskt mig. Varför händer det här alltid? Nej. Jag blir så sinnessjukt trött på mig själv. Shit. Nej men, hallå. Hej. Vilket ovanligt sätt att öppna en dörr på. Vanligtvis brukar man annars använda en nyckel. Varför gjorde du inte det? Jo, jag tänkte det. Sen tänkte jag att jag skulle använda väskan. Ja, jag hittade helt enkelt inte nyckeln. Jag såg inte det. Nej. Nyckeln hade du i tryggt förvar i hela 7 minuter efter att vi lämnat förrådet sist. Oh. Den liksom bara hoppade ur din fiffigaste ficka och jag tog hand om den. Ja, jag suger helt enkelt kass. På att ha koll. Men annars är du den skönaste människa jag känner och jag är inte alls trött på dig. Ja, tack. Det bästa sättet att tjäna pengar på är att bli dumpad. Man blir stark på köpet, inte bara i armarna. Om idioten är av sig ska jag få pengar till en taxi så han kan åka riktigt långt ifrån mig. Det finns gott om människor som verkar vilja höra mig, så det är så. Ja, visst, absolut. Ja. Det är helt otroligt. Pengarna har rullat in på kontot och ni har varit jätteduktiga med att gå till banken. Ja, alla förutom Molly då? Jag vet, jag ville bara pengarna till han som råttan ringde. Och nu ska ni vara. När vi kom till banken så höll den där räkningsmaskinen på i över en halvtimme. Och hon som hällde i pengarna trodde de var filmade och skulle dyka upp på YouTube. Men Kalle, du sa ju att du hade en jättebra idé. Du har inte satt in några pengar alls. Vad hände? Jo, nu ska ni få höra. Efter lite hederligt detektivarbete har jag lyckats leta upp själva det här med Cavity. Va? Ja. McCavity? Men finns verkligen han? Jag trodde det bara var gamla vaktmästaren som svamlade om det. Men vart är vaktmästaren förresten? Han bara försvann. McCavity finns verkligen. Det har blivit många samtal och många timmar med min käraste vän Google. Men nu har jag det som många andra vill ha. Ett möte! Va? Ett möte? Men då gäller det att vi kommer väl förberedda. För McCavity är inte vem som helst. Det är jag och Panda tagit reda på. Det är inte säkert att han dyker upp, för ingen vet när han kommer och när han går. Det sägs att de som blivit inbjudna till ett möte har blivit utslängda efter 30 sekunder.
vara där. Hamnar vi på fel våning kan vi glömma Big Mac. Jag är helt säker. Efter säkerhetskontrollen i lobbyn skulle vi anmäla oss på managementdesken på våning 27. Det var hit vi skickade brevet. Jag känner igen det för att adressen var så ovanlig. Ja, management är inte speciellt lätt att stava till. Oh, men, nej, jag blir tokig. Nu är Jolin borta igen. Alltså, försvinner man här, då är det kört. Vad har du varit? Det var det sjukaste jag sett. De hade såna där japanska toaletter med helservice. Det gäller att man trycker på rätt knapp. Och jag missade lite. Sen hade de guldkronor också. Synd att de satt fast så var det bara. Det är inte klokt. Big Mac. Oj, du måste ursäkta mig. Jag menar såklart här med Cavity klockan 13.30. Ja. Och vad namnet? Carl David Gyllensparre. Ja. Ja. Varsågod och sitt. Men jag ville sitta där. Det var en stol. Shit, såg ni? Hon hade svans. Vad är det här för ställe egentligen? Jag undrar vad en tillverkar här. Man får uppfattande att tillverka kattmat. Men kan man väl inte tjäna så mycket på? Jo du, det kan man visst. Ja, katt. Kattmat är skitdyrt. Ja, det är nästan måste blanda lite fläskfilé i skålen ibland för att ha råd. Inte visste jag du var greve, herr Gyllensparre. Inte visste jag att du hade så mycket pengar. Det har jag inte heller. Det är bara namnet. Tyvärr fungerar inte ID-kortet i bankomaterna. Sen. Ja. Varsågoda. Det är så att vi har en dröm om att få göra en musikal och sponsorerna vi hade drog sig ur fast vi hade blivit lovade pengar. Lovade pengar. Vad hade ni erbjudit dem? Vad skulle man tjäna på att ge pengar? Om man ska investera så vill man tjäna pengar.
hur tror ni annars allt det här har skapat? Vi är faktiskt väldigt duktiga och så har vi fantastiska idéer. Och jag lovar att ni kommer känna på det. Kanske inte på en gång, för när man investerar i kultur, då kommer vinsten senare. Men då tjänar man desto mer. Jag blir så rörd. Men också uttråkad. Jag får tacka för besöket. Ursäkta oss. Jag har liv, broder. Jag har liv, syster. Jag har frihet, kompis. Jag har flit, kusin. Jag är ganska knäpp, moster. Jag är farlig som en prins, faster. Jag har tandvärk och snuva och trist i livet som du. Senaste gången jag hade fel. Ja, det har aldrig hänt. Lycka till! Ni har varit med om idag då.
gubbe här. Hörrni, har ni hört något? Men hörni, har ni hört någonting? Eller? Hörni. Men, nej, vi har inte hört någonting. Alltså, det här är ju bara för jobbigt. Visst har vi samlat in en del pengar, men utan sponsring så blir det ingen musikal. Och så enkelt är det. Och med sponsring så blir det musikal. Det var ju precis det jag sa. Nej, det var inte alls. Det visste, det var nej. Hej på er, munterjökar. Här kommer vi med ett tungt besked som inte alls är lätt att leverera. Säg det bara. Jag har fattat att det inte blev någonting. Och jag hoppas att den där Big Mac drunknar sina pengar. Ja, och den där Kattmansfabriken har fått sitt sista Lucia-tåg. Ja. Meddelandet är så tungt därför att det innehåller sinnessjukt mycket pengar. Faktiskt kommer inte ens märka att vi har varit lite oförsiktiga.
papper om saker vi inte stod värdet av. Nej, glömde ni låsa igår? Det ser inte alltid så bra koll. Och aldrig glömmer något. Så var det nyckel här. Eller som att låsa. Eller som att vara rädd om andra saker och städa. Nej men alltså, det här var ju väldigt olyckligt. Det var inte meningen att det skulle bli så här. Vi hade precis tänkt att komma och göra fint här. Alltså lika fint som det alltid är. Men alltså, vi har faktiskt behandlat allt med respekt. Ja. Så ni placerade dessa minnen, dessa representanter för stora drömmar, på exakt dessa ställen. För att ni ville visa... Vi ville väl inte visa någonting mer än vår glädje. Glädjen över att vi äntligen fått pengar till vår musikal. Så vi och elever som följer efter oss kan få uppleva sina drömmar och växa som människor. Ja. Men då kommer ju saken i ett annat läge. Jag råkar ju veta exakt hur mycket pengar som ni har fått. Så då är mitt första förslag att ni flyttar det här förrådet högre upp i byggnaden. Jag menar, en källare kan ju så lätt översvämmas och förstöra oersättliga föremål. Och sedan så har jag tänkt, och jag har kommit fram till, att ni är helt rätt gäng och tillräckligt glada för att ge liv åt den här musikalen. Ta på er de här scenkläderna, så tror jag att ni förstår vad jag menar. Scenen är er! Thank you.
jag som drömmer, eller regnar det in här? Det regnar upp från golvet och alla avlopp. Jag har vatten till knäna. Bällstaden har svämmat över. Det flyter omkring möbler i skolans källare. Vilken konstig dröm. Det är september ute. Det finns ingen el eller ventilation i aulan på flera månader. Vilken jättekonstig dröm. Men det blir väl en musikal i år? Ja, den 10:e på 20 år. 10:e. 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 10 november. Det var då det fattades ett beslut om framtiden. Vad händer i framtiden? Det vet ingen. Vet ni? Jag drömde en jättekonstig dröm. Att det här var det sista musikalprojektet som görs på den här skolan. Helt galet. Sorgligt. Men samtidigt vackert och fantastiskt. Och sen drömde jag att vi inte skulle få spela i aulan, för den var stängd. Trots att vi repade och repade. Vilken märklig dröm. För det var väl en dröm? Om det inte var en dröm, vad hände då? Vart är vi någonstans? Vi är i mitt förråd. Bland alla magiska kläder och saker. Där alla andra elevers skapande och glädje möter er fantasi. Ni är på helt rätt plats. Där alla människor borde få vara många gånger i sina liv. Oavsett vad andra beslutar. Ni är dessutom mitt i en final. Och finalen är som solnedgångar. Oerhört vackra. Sen blir det mörkt. Men på något sätt så går solen upp igen nästa dag.